varning, så säger man 5 sekunder och sen går nästa person upp. Men vi har ju lite special i att vi kör i par. Och så har vi en B-åkare som tar förning och så har vi en C-åkare som ligger tvåa och tar vind som nummer två. Och det underlättar ju helt enkelt för de som ligger bakom varande. Så vi säger 5 sekunder på den som tar förning och sen går nästa par upp helt enkelt. Så för oss blir det ju tänkt att Carl tar första förningen. Men när han säger 5 sekunder, då går Ricky upp och då har han Daniel på rulle. Och sen när Ricky säger 5 sekunder, då går Jonathan upp och så har Jonathan Johan på rulle. Sen när Jonathan säger 5 sekunder, då går Thomas upp och tar en kortare förning och sen säger han 5 sekunder. Jag tänkte jag ska sätta en timer på 11 minuter som jag klickar av när vi når 3. Ja, det kan jag också göra som backup. Vill du ha en backup? Ja, Tobbe brukar ju göra det annars också. Men ja, men gör det Tobbe också då. Man vet ju aldrig vad som har vi. Visst var det 8 minuter? Yes. Ja, han heter Jansson, berätta eller säga att vi kan inte trampa när klockan är 9.15, vi måste sluta innan, annars drar vi iväg. Ja, men precis, det har vi inte sagt. Får ju ta det sen då. Ja. Tanken är ju att när tiden går till noll, då sticker man ju iväg om man fortsätter trampa. Så då går man in i menu och så klickar man på pair. Och när man är i pairing mode, så man ser liksom power source, cadence, controllable, heart rate och allt det där. Då kan man fortsätta trampa utan att cykeln rullar iväg. Och sen då kan man fortsätta värma upp i säg 7 minuter och sen 1 minut innan start. Då kopplar man ifrån det här och så står man och väntar. Och innan dess har man slutat trampa lite några sekunder innan då? Okay. Ja, helst en 15-20 sekunder. Ja, jag har gått in i paired devices mode redan. För att se vad jag har för vatt och vad jag har för heart rate, vad jag uppkopplat kadensen. Jag kan däremot säga, om ni har vattpedal eller någonting så kan de tappas ur i pairing mode. Så att när ni går ut och står stilla så tar det ett par sekunder innan det händer. Det är flera som har stått kvar ett tag. Ja, just det. Ja, så dra lite, vad heter det? Trampa lite baklänges kan man göra för att få igång de vakna. Ja, de vakna till, ja. Precis, trampa bak den här. Men vi har klockor nu så alla kan gå in i pairing mode. Härligt. Det var lite lågt här. Det var lågt, vem var det? Det var Tobbe. Ja, jag har inte sagt det. Jag tyckte det var Tobbe. Var det Thomas? Nej, Thomas.
Hör ni mig nu eller? Ja. Då var det med att ansikt här i mot ESL, det klickar man då alltså. Ja, du klickar menu och sen på pair. Ja, okej. Okay. Då har du alla så här power source och controllable och de uppe. Och när du har alla dem uppe, då kan de fortsätta värma dem. Vi har 8,5 minut då. Och om ni inte är i pairing mode, så sluta trampa upp den nu. Så ingen rullar iväg. Jag kommer alldeles strax. Stycken killar som inte var med i något team, verkar det som. Eller så glömmer de bort att de ska vänta. Ja. Hur många månader tror ni det tar innan Swift har hittat en lösning på det här? Ja. Massor tyvärr. Ja. Ja, håller med. Det är ju lite på grund av att VTRL har kommit på en sån bra lösning och att det är så väl etablerat. Det är så bra att folk verkligen bara står och väntar på sin tid. Ja. Du kör Monarken, Carl, där, va? Aj, ja, jag kör Monark. Jag har ju Monark som grund, det enda jag kan komma på. Sen är det Garmin Vector 3-pedaler. Så du får sitta och ratta där med hela tiden då? Ja, det är det jag har blivit en fena på nu. Ja. Det är ju kul, det är ganska stabilt. Det är jävligt bra för TTT. Jag kan ju bara ligga på samma motstånd hela tiden. Alltså, det får ju vara så. Ja, det är lite som analog. Ja. Åh, fy fan. Nej, jag är tillbaka. Första bilen körde hårt, alltså. Jag hoppas 7 watt per kilo i ena killen också, jag trycker. Ja. Fast det är visst en A. Det är bara 300 meter om klockades på. Så det är bara starten, så det var inte så mycket att hänga i gran. Nej. Ja, de är bara 5 också. Vi gör en liten lugnare start. Ja. Ja, vi vill starta på förningsvatt. Och vi vill rulla på förningsvatt när vi har 3 sekunder kvar. Så när jag säger 3 sekunder, då går man upp på förningsvatt. Och det kommer göra att vi kommer samlas ungefär som en grupp ganska tidigt. Är det någon som har några frågor om taktik eller liknande? Nej, jag tänker väl att när vi startar att vi försöker lägga oss kanske i faren då, eller Carl Tobias, jag har riktigt... Ja, vi vill ha tidigt som möjligt att ligga i faren. Och försöka ligga i den ordningen också. Yes. Inte sexan är framme vid ettan och kör till exempel. Nej, tanken är ju att vi behöver vila i den utsträckningen så att man ska ligga längre bak. Vill du ha ett pärlband eller? Vad sa du? Vill du att vi ligger på rad? Alltså, helst. Men annars så länge man ligger bakom nummer
2 eller 3 är det ganska bra. Men helst ska man ligga i ordning hela tiden. Det går. Ja, försök att ta rygg på den B-åkare som tar rygg på det. Thomas, Niklas tar rygg på Thomas. Ja. Tveka inte att säga till om det är något att skera heller. Och paren försöker att gå bak och vila och då på, i mitt fall kommer Tobias få lägga sig och vila bakom min rygg hela tiden också där. Jag lägger mig bakom er andra. Så ligger man i rätt ordning så blir det lättare att komma fram. Något som ska tilläggas med våran taktik är att vi skruvar upp farten så att få ut så mycket som möjligt ur så många som möjligt. Så det kommer bli vissa taktiska släpp. Och då är det ju bara att kämpa allt vad man har tills man inte har något mer. Man kan ju göra en sista förning eller ligga i rygg på någon sista gång. Vad som helst som det sista man orkar och sen är det bara att säga det, nu släpper jag. Tycker du lite eko? Ja, det är eko av dig tror jag, men... Eko? Nej. Jag hörde ju mig själv, så det måste vara eko från någon annan som sänder. Nej. Thomas Persson verkar sända lite. Ja, det. Sen till höger av Thomas på känslighetsskalan. Bara några procent till höger. Ja, precis. Ja, mindre. Nu är det 2:20 kvar. Jag sätter igång min stream så har vi den igång. Och grabbar, de här som gick ut jättehårt, de har helt bräckt sitt lag. Så grabbar, om ni tycker att någonting är jobbigt eller någonting är för lätt att säga till, liksom. Det är bra i gänget. Vi kör som en team. Spara oss, våga säga. Behöver man köra kortare förningar, säger man 5 sekunder tidigare. Vill man inte köra någon förning alls, säger man till, det är klart och tydligt till coach också. Anpassa coach efter ett tag. Räknar om lite. Korrigera. När... Vadå när... Nu hackar det lite. Vem var det som försökte säga något? När? När? När kan era C-åkare att växa till? Det är väl mer mot slutet. Alternativt om man inte har så mycket mer att ge. Om man kommer släppa i nästa backe, då kan man säga det och så tar man någon förning. Ser inte planerat. Vi måste ha 4 i mål. Vi har ungefär 6. Precis, 45 sekunder kvar. Lite skoj också. Ja, 20 sekunder. Jag stannar, jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. 5, rullar lite grann. 3 sekunder, börjar trappa. 0, nu kör vi. Thank you.
Alla är med. Här håller vi ihop laget. Det är fortfarande förningsvakt här igenom, men vi får ihop ett hela kring bakom så att vi inte får något ställe. Och alla ser till att trycka till på krönen och få bra fart. Inga är luckor här, det är det viktigaste. En lite lucka bakom Karl. Om vi trycker till lite bakom Karl. Nu är ju Karl så stark, han kan ligga och dra hur länge som helst, men då kommer han ta slut på Tobias. Så, när de här backarna börjar ta slut så roterar vi in någon annan åtminstone. Om inte Karl tar till innan. Känns det bra bakom? Ja, han sätter mig. Det är en tajt klunga fortfarande. Ja, då kör vi 5 sekunder. Ja, det går om. Så har vi Daniel på att rulla. Det är 6 sekunder bakom mig här. Jag kommer bakom. Har vi en liten lucka här. Nu har vi tajt till. Det är tätt. Ja, lite lägre har ni stått här, okej. Ja. Vill inte räcka upp den här backen. Vi kan dra ner lite grann på farten, säg 4. Sen ser vi till så att vi samlar det bra och sen trycker vi till ut där. Den lag i löp. Tobias. Kika till. Bra jobbat. Vi har tryckt lite grann. Härligt, nu kör vi. Kan du skruva upp tempot, Ricky? Snyggt, bra teamet. Riktigt bra. Alla är med. Snyggt. Jag faller bakom lite. Ja, vi gillar fan efter Ricky. Snyggt, bra teamet. Ja, 5 sekunder. Ja, då går Jonathan upp. Så har vi Johan tätt på rygg på Jonathan. Ja, det är kvar. 3-6 går din förningsvakt, ja. Riktigt bra. Jag ska ligga bakom Niklas med ZR i kläderna, va? Ja, jag har ZR där, ja. Ja, precis. Försök att trycka förbi mig, Niklas, jag bara försöker hålla draften här lite. Ja, är det Thomas jag har framför mig eller? I röda också. En sekund. Ja, Thomas går upp en kort förning, sen vokal upp igen. Bra, Thomas och Niklas fram. Härligt, bra kört. Riktigt bra kört, grabbar. Korta förningar om ni är trötta. Bra, du kan slå av, Jonathan. Lite lägre förningsvatt upp för här. Det går upp för hur alltid ner. Vi svänger fram Karl. Det inte blir för långt för Thomas. Karl roterar fram. Sekunder. Tobbe på rulle. Ja, jag kör lugnt och fint upp här. Ja. Perfekt. Den håller ungefär 4,2. Ja. Vi har så pass hög fart. Vi var nere till... Nej, du, nej, fortsätt. Den blev flackad. Ja. Ja, nu kommer jag att öka tempot ner för det här. Kom ner och tryck till. Ja. Snyggt. Alla är med. Härligt. Ta min draft nu. Riktigt bra. Bra Tobias. Tack. Okay.
Det är ungefär 500 meter till backen och då är tanken att Ricky ska ta första delen. Yes. Call a sweep. Riktiga monsterförningar, Carl. Ja, exakt. Grymt där. Ja, det går hur bra som helst. Säg till om det går för fort. Det är lugnt. Jag ligger på förningsvall. Tänker det blir jobbigast för Tobias att ligga. Ja. Jag tar bara. Riktigt kan gå om, för nu börjar vi strax backa. 5 sekunder. Så lägger sig Carl allra sist när Ricky börjar gå om. Varningsvatt 3,7 när det börjar branta på lite grann. 3,7 nu Ricky, inte högre. Alla ska med. Carl är sweep, han säger till om det blir lite luckor. Han ser till att brygga luckorna. Så slår vi av på toppen här och då är tanken att det är Jonathan som ska rulla om Ricky på toppen och till lite fart ut. Bra grabbar, fart in i backen nu. Alla med här. Riktigt starkt kört. Bra, upp i rygg på varandra. Över till. Bra Johan, upp till draften. Bra riktigt. Fy fan vad bra ni är. Så jävla bra. Det är bra, vi blev samlade där. Och sen alldeles strax så skruvar Jonathan upp. Han får till att trycka med och får rulle bara. Så får ni fint uppförslöta. Trycker jag till. Inte allt för mycket bara. Skruva. Jonathan. Det blev en liten lucka här. Men nu kan du trycka till och försöka prata. Och Jonathan har förning nu tills efter nästa jämförtrapp. Yes, jag kör 3,7 watt per kilo. Okej. Lägger på rulle på Jonathan bara. Bra kört. Starkt allihopa. Ska jag fortfarande vara sweeper? Ja, du sweeper hela backen och sen tar du ner på slöpan, Carl. Okej, Ricky, gå om mig. Ja, jag är om mig. Nick. Rulle. Jonathan drar upp tempot. Bra. Tempot här utför. Drar upp här fart. Alla får till lite extra. Jävlar vad vackert. Bra. Och så rullar jag riktigt om och tar förning i resten av backen nu. Jonathan kan lägga sig nummer 2 och ta vind. Se åkarna får det lite lugnare. Tar vi Carl. Skit. Det var ner 3,5 och alla åker 50 centiliter. Ja. Vi är ett snöd just nu. Det ser riktigt snyggt ut. Ta lite screenshot. Fan vad bra ni är. Fokus på att ligga i rygg på rätt person. Riktigt bra, Ricky. Du hörs väldigt dåligt, Thomas. Vem ska Thomas ligga i rygg på? Thomas ligger efter Johan. En laglöp. Johan Lagerlöf med Watopia tröjan, ljusblå, lite grön grejer. Bra jobbat! 3,7 resten av backen, ungefär 4 Ricky, vi har så pass hög på.
Härligt. Och krönet. Karl rullar om. Alla C-åker till lite extra så att ni får rulle. Ja. Och sen kommer Karl skruva upp farten efter, mål, efter målbanden här. Absolut. Alla med. Karl rullar om här, all respekt. Och alla trycker till och håller rulle nu. Och vi riktigt hög fart. Alla kommer kunna gå ner i supertax så fort Karl rullar upp farten. Ja, alla är med. Alla. Alla är med. Och så kan vi skruva upp fart och det är Karl. Riktigt bra. Efter de här svängarna ser jag gärna att Ricky går fram och tar en förning så kan Karl vila lite grann igen. Absolut. Nu rullar alla om, Karl vilar. 5 sekunder. Jag kommer. Bra grabbar. Riktigt starkt allihopa. Och efter Ricky, då har vi Jonathan med förning. Vi har Daniel i rygg på Ricky som par. Yes. Sen har vi Jonathan, Johan, Thomas, Niklas, Karl och Tobbe. Ingen stress, Ricky. Nej, jag för fan. Alla anpassar sig till dig. Det är riktigt starkt kört allihopa. Det är 5 sekunder på gång. Ja, Jonathan går upp. Tobias, han bak med mig. Ja. Ja, Jonathan är uppe. Det är en liten lucka. Du kan gå ner lite skivar. Så drar vi upp farten igen, Jonathan. Jonathan vill vi ha upp av. Säg lite trött. Okej, vi vill ha upp Thomas Persson. Ja, men Thomas är redo. Niklas är lite längre bak. Bra jobbat. Vi har inte över 4 watt här. Inte över 4 watt. Bra, Niklas. Bra kört, grabbar. Kommunicera om jag tycker ni. Lite grann här i backen. Det ser jättebra ut. Riktigt. Bra, Tobias. Jag kommer om dig nu, Tobias. Jättebra. Yes. Fortsätt med 4. Ja. Thomas. Han har sökt. Thomas är på väg framåt. Ja. Jonathan, du kan slå av nu. Yes. Niklas, hänger du med fram? Bra, Niklas. Thomas, du kan vara lite lugnare nu. Samlar vi gruppen här. Så, kontakt. Bra. Fortsätter lite lugnare än förningsvatt. Men fortfarande... Jag vet inte om Thomas hörs. Jag tror vi måste fram med Karl, annars kommer vi köra till. Okej, Tobbe, vi går fram. Riktigt starkt kört allihopa. Hitta draft nu, grabbar. Kör vi stabil. Det här måste kännas grymt tufft för vissa av er. Så riktigt starkt kör. Drafta. Hallå. Riktigt bra kört.
Niklas, om du känner att du inte kommer orka en backe till, då kan du säga det och då kan du gå fram och ta en lista. Jag tar det lite lugnare upp nu. Ja, bra. Ja, grabbar. Vi klarar det här. Det är över 4 på förning här. Fan, vad bra ni sitter med. Bra, Tobias. Häng med framåt nu. Tryck till allihopa. Rygg, Carl. Riktigt tuff bana här. Carl skruvar upp partningen. Det är jättefartökning här. Jättebra. Alla är med på rulle. Du kan skruva upp. Jag får komma lite närmare. Så. Jättebra. Då har vi varningsvatt igen. Kom och kabar. Riktigt starkt kört allihopa. 5 sekunder. Då vill vi ha fram Ricky. Ja. Tobias, vi slår på takten nu. Ja. Låter alla falla igenom. Snyggt. Daniel på rulle på Ricky. Ja, Thomas, du kan gå om mig också, Thomas. Nej, Johan. Bra, Johan. Niklas, du kör övermänskligt starkt. Ja. Riktigt bra förning, Ricky. Går av lite grann på takten, så. Men vi är ganska samlade. Fortsätt. Eller? Jag bara fortsätta. 5 sekunder. Yes. Ja, du vill ha fram Jonathan här. Så 340, ungefär Jonathan. Jag är rädd att sista riktiga knyxen stiger när jag kommer att palma span. Ja. Var det Niklas? Ja, Niklas. Niklas var det. Ja, det är inget problem alls. Du har gjort så bra. Kung Niklas, kör på så hårt du kan. Niklas, vill du ta en sista förning och sen släpper du? Jag kan se. Ja. Så fort kan vi skicka. Nej, det går fram. Inte. Håll upp mig. Nej, det går till. Bra, 5 sekunder uppast är det framme. Ja. Då vill vi ha fram Thomas. Jag hörde inte riktigt. Ja. Kort förning, nu backen kommer strax. Som C-åkare kan det vara tufft och bra för mig. Bra, jag tar. Fram Carl igen. Bra, du tog huvudparten där. Bra så. Har vi förningsplats så får vi bra fart in i backen och sen går Ricky om till som förra varvet. Och Carl släpper av så han kommer sist på deras skit. Riktigt starkt kört allihopa. Jag är samlade. 5 sekunder. Ja, Ricky går om vid trädet ungefär här. 3,7. Lägger sig riktigt på. Lägger på rulle bara. Allt kommer vara sweep och hålla koll på er. Det är som jag. Kör till släta. Grymt bra. Vi försöker komma 7 här då. Bra Jesper också. Ni ligger båda där framme och tar vid hela laget. Så 1-2 perfekt om vi vill ha det.
krönet, då vill vi ju ha fram gäster som är bra. Om sagt så kommer Rick gruva av tempot lite grann så vi blir bra samlade och sen går Jesper om lite långsamt och så gruvar han upp tempot. Ja, jag släpper här nu. Niklas släpper. Ja, det är bra, bra Niklas. Riktigt starkt. Lite lugnare, Jonathan. Alla kickar till. Alla är med, Jonathan skruvar upp tempot. Alla kickar till. Vi är bra med allihopa. Skruvar Jonathan till 3,7 ungefär. Bra, framåt Johan om du orkar, annars så lägger du dig bakom mig, sweeper. Lucka! Ja, går du fram och täcker den luckan? Jonathan drar av tempot lite grann. Bra. Vi är samlade igen. Ingen stress Jesper, 3,7. Tal kan återigen falla ner. Och... yes. Kör på nu, kicka till allihopa över krönet. Ni vilar ner för. Bra jobbat, tungare. Bra jobbat. Riktigt starkt. Bra jobbat där framme, håll i nu. Lugnare Jonathan. Det är en liten lucka. Du kan skruva upp tempot igen. Nu är de på hjul. Kontakt. Bra jobbat. Våga säga en lucka om ni känner att det börjar ner. 1,7, inte mer. Men då vill du ha fram Ricka sista biten på backen också. Yes, 5 sekunder. Bra Johan, kom in draft. Härligt Johan, tryck till. Upp i ryck på mig. Så, okej. Bra. Så förbi om du orkar. Tack, Alice. Hej. Tack, tack. Det bröts för någon som försökte säga något där. Det var nog jag som rullade mig. Okej. Johan kan maxa ut för att släppa sen. Okej. Tack, Johan. Kom ihåg att du skruvar upp bak så att det inte blir en lucka. Och sen när alla har hjul och tacka, då är det bara matta. Riktigt starkt kört hittills. Vi behöver inte vara fler än 4-5 i mål. Så jävla bra kört. Åh, 5 sekunder. Ja, Jonathan går fram. Yes. Bra, Thomas. Ja, men det var starkt. Du tog förning ut på den där lilla backen ändå. Så det var riktigt starkt. Har vi Karl som rullar om här och tar ut för. Vi är med. Vi är 6 åker samlade. Jag går upp på förningsvatt. Till att ni har hjul på någon. Till att ni har hjul. Bra ut, ni kan gå ner i tack allihopa. Kolla så att det inte blir en lucka. Bra. Ni kan gå ner i tack du med Carl här så tar vi dina ben lite grann. Vi tar max några sekunder. Nu kan du gå ner i tack du med. Riktigt bra. Nu kan Ricky gå fram. Barney, va? Det är riktigt starkt allihopa. Jag ska bara kolla så att
Ricky och Daniel tar. Sen har vi... Det låter ganska Jonathan mycket på och Thomas. Ja, det är Johan. Du skulle kunna slänga av din mic. Ja, grymt kört, Johan. Tack. Grymt bra. Ricky och Daniel tar. Sen har vi Jonathan och Thomas. Ja, Jonathan går fram. Riktigt starkt, Ricky. Jonathan går fram. Vi kommer köra på tre par nu. Liten lucka du kan. Nu kan du gå upp i förningsfast, Jonathan. Jonathan och Thomas. Thomas är i par med Jonathan nu. Och så har vi Carl och Tobias. Lägg dig bakom mig, Tobias. Bra, yes. Nu kommer jag, Tobias. Ja, jag är med. Nej! Så, Thomas. Kom igen, Daniel. Thomas har inga förhörningar utan du ligger i rygg på Jonathan. Ja. Carl har nästa förhörning efter Jonathan. Vi sitter till att vara samlad och så går vi igenom det här laget. Alla ser till att ha bra fart, men inte trycka så att vi stoppar luckor. Då förlorar vi mycket tid. Till att vara lite samt. 4,0 mark. Hur är det där? 4,0 mark. 11 meter till Lundberg. Jag tror Daniel släpper här. Ja. Riktigt starkt kört, okay. Daniel. Bra, Daniel. Bra kört. Riktigt starkt kört. Liten lucka. Vi är väl samlade ändå. Nej, det är ingen lucka. Lundberg har släppt. Ja, men alltså bakom Blomqvist är det ju ingen. Jaha. Jag tar sakta upp, men jag förstår att Thomas är trött. Ja, vi får spana våra C-åkare lite grann. Ni kanske måste ta vind från varandra. Jag är hur pigg som helst. 5 sekunder! Carl går upp. Ni kan lägga er bakom och vila lite. Jag kör en längre förning nu. Grafta nu, hörrni. Grymt tajt kör ni allihopa. Så vackert att se alltså. Bra Tobias, bra kör. Fick ut in lite grann här igenom den här backen. Upp i draft, Ricky. Perfekt, vi samlade, vi kom rakt igenom dem. Tryck till lite grann så vi får lite fart in i nästa backe. Ja då, det är lagom det här. Vi kör i 43. Här kommer nästa backe. Vi vill inte köra på allt höga watt. Max 4,5. Men vi trycker till initialt nu när vi har fart. Alla trycker till lite grann. Och sen går vi ner. 4,5 max här, Carl. Som på toppen måste vi ha lite ork och tryck till igen. Bra, bra Tobias. Ja, jag är med. Sitt starkt allihopa. Hör lugnt över krönet. Bra grabbar, häng på min draft nu. Och så nu, kralla till lite grann. Nu kör jag. Det är bra. Ja, gruva upp tempot lite grann. Och så alla trycker till. Så bra. Kan få in lite vila. Vi är samlade relativt bra här. Jonathan trycker till lite till. Riktigt starkt. Lite parningsvatt igen. Är alla med? Det kommer ett lag här. Så då vill vi trycka till lite grann här så att vi går igenom dem fint. Ja, följ Carl här. Till lite grann. Carl kan lugna lite grann. Ja.
Alla är igenom, du kan ja, bra. Köra på. Ja. Riktigt grymt. Det där såg riktigt snyggt ut. Och de ligger inte på vår rulle längre. Fan vad grym det är. Kör grymt bra allihopa alltså. Kollar hur mycket energi som helst. Ja. Här kommer jag ta lite lugnare över krönet. Ja, gör så. Det brantar till här så vi vill anpassa oss till det. Jag kan köra ner för sen också. Ja, sen får vi fram Jonathan och sen ska Rick ta back igen. Ja. Jag kör nerför. Alldeles strax. Yes. Du ska hålla luften där. Och jättebra fart på total. Nu kör jag igång. Härligt. Lite till bakom Carl. Kan vi lugna lite grann bakom. Back. Så är det bara inte svart igen. Det är fortfarande 3% slutning nedför. Ja, du kan trycka till lite extra. Bra, 5 sekunder. Yes. Ja, Jonathan. Bra kört grabbar, det är inte långt kvar nu. Grymt stark. Alla är med. Riktigt stark. Vill vi ha Rick i backen igen. Carl som sweep. Så Jonathan får ut här. Inte än. Ungefär det trädet där. Ja, håll 0 meter eller ropa lucka. Ja. Ja, är du med riktigt? 5 sekunder. Ja, riktigt börjar rulla om. Sen går han upp på 3,7. Fan vad bra det är. Riktigt snyggt då. Perfekta vatt, tycker jag. Alla är med, vi är riktigt bra samlade. Är det någon som har mycket energi? Nej! Liten lucka, ta lucka, Ricky. Bra, Persson, gå med mig. Eller jag kan dra upp dig. Tryck till dig, Persson. Ja, slå upp och slipa upp. Perfekt. Bra, Persson. 5 sekunder. Bra. Ja, Jonathan går upp. Inte allt för hårt, bara. Du vill vara samlad när du börjar dra igång ner till Jonathan. Lugnt, lugnt lite grann här. Lucka. Lugnt. Carl, kan du dra upp gruppen till Jonathan? Yes, jag kommer igång nu. Härligt. Carl, dra upp gruppen och sen tar Jonathan för dig. Snyggt, kontakt. Riktigt bra. Bra jobbat, grabbar. Snyggt. Här vill vi ha ungefär 7 Jonathan. Yes, det är mycket. 3,7. Jag lägger mig i rygg på Jonathan. Tack. Ricky, kan du agera sweep då? Absolut. Men du ligger och täcker en lucka ganska bra där. Ja, jag vet det. De måste komma ikapp mig. Håll.
Ja, nu är det nedför alldeles strax, ni får vila. Bra, Ricky. Bra, till lite. Kom igen, Irenus. Ja, jag är med. Kom med, bra. Kontakt, kontakt. Nu kör vi. Jag tycker ja, skruv upp. Skruv upp nedför. Bra, Jonathan. En bra fart uppför. Sen vill vi ha Ricky på förning till toppen. 3,7. Nu? Ja. Ja, jag faller bak och lägger lite sweeper. Är du med, Tobias? Ja. Bra, häng på Ricky i aerogel nu allihopa. Riktigt bra. Ricky med Tobbe och Daniel på rulle. Nej, inte Daniel. Thomas. Lycka till. Riktigt bra samlade, även om det han blev lite effekt. Riktigt bra. Alla med? Alla med, kontakt. Jag skruvar upp lite, Ricky. Oh, tack. Jag kan köra. Ja, fan, jag ligger i 4,9. Det kommer inte om dig, Carl. Inget. Ta du. Kör du. Underbart. Bra för mig. Lite lugnare, riktigt ja. Annars. Ska du med Persson? Ja, nu är det lugnt. Nej, det grabbar, det är inte långt kvar nu. Åh, jäkla snyggt, nu sliter jag med alltså. Vi låter vara samlade på krönet, vi kan ta mycket fart nerför då om vi är samlade. Jajamän. Det är en fokus på att vara samlade. Rulla ihop som en boll. Riktigt. Jävlar vad starka ni är. Fy fan vad grym. Riktigt snyggt. Tog bra Thomas. Tryck till lite extra här så får ni snart en rygg. Tryck till. Persson. Tryck till. Riktigt bra. Carl börjar skruva upp farten. Supertack. Nu är snart framme i mål. Snart i mål där. Liten lucka. Men jag tror att det är lugnt. Jag tror att alla är med. Jag kommer rulla om. Riktigt bra. Carl kan skruva upp farten. Och sen är det bara målkilometer nu kvar. Men kilometern. 700-800 meter va? Nej, vad starka ni är. 900. Han biter ihop. 900 meter kvar. Häng på nu. Håller fortfarande bra tryck i pedalerna. Ricky kommer med riktigt bra fart. Jag hade mycket fart här själv. Thomas är med. Här är Thomas. Alla fem är riktigt bra samlade. Ser fortfarande ut som Carl och tryck i pedalerna. Ingen stopp på honom. Bara håll i nu allihopa, håll i. Thomas är riktigt jäkla stark långspurt här. Hela fältet. Han är inte så starka. Åh, för fan. Helt sjukt vad bra ni gör det.